Då så, varsågod åklagarna. Tack så mycket, Adam. Du kan väl berätta själv vad du känner till om det här förrådet. Och... Jag vet att förrådet har funnits där, men jag har varit på hotellet. Men det är vid festtillfällen eller sånt. Någon har haft bokat hotellrum, men jag vet ingenting om själva förrådet, nej. Så alltså, känner du till förrådet eller? Nej, jag känner inte till det. Du känner inte till det? Nej. Nej, men du känner till hotellet i sig? Alltså hotellet. Ja, exakt. Och där har du varit på hotellet på någon fest? Ja. Hur många gånger har du varit där då? Sällan, men det kan hända någon gång i månaden. Någon gång i månaden? Ja. Eller, ja. Vilka är det som har fest på hotellet? Vänner. Vänner? Okej. Okay. Hyr man har rum då eller har en fest där? Man hyr rum. Hyr rum, ja. Mm. Hur är det med narkotika då? Nej, jag har aldrig brukat narkotika i hela mitt liv. Nej, har du sålt narkotika då? Nej, aldrig. Aldrig? Mm. Okej. Okay. Har du haft kontakt med narkotika på något sätt? Ja. Det har du. Berätta om det då. Jag har sett sådana här, vet du. Jag har sett äldre personer ha. Mm. Sen, jag har sett också på Instagram... Folk har lagt ut. Jag har bara vetat att det kallas Azi i förorterna. Vad kallas det? Azi. Azi. Jag visste inte att det hette cannabis. Ja, okej. Okay. Så du har sett det på Instagram och äldre personer som har haft dig exakt. I Hallonbergen eller? Jag har sett bilder på Instagram och jag har sett äldre personer i Hallonbergen. Ja, okej. Okay. Vart i Hallonbergen har du sett det då? Olika personer. Eller olika ställen. Olika ställen, är det olika personer också? Ja, det är olika personer. Okay. Det här Lötsjögaraget som vi har pratat ganska mycket om i punkten innan. Är det någon känd ställe där man hanterar narkotika eller? Jag vet inte, men jag tror det. När jag promenerar hem då, jag brukar känna lukten. Du brukar känna lukten? Ja. För det stämmer, du bor där ovanpå eller? Ja, exakt. Ja. Det är, ibland det är ovanpå, ibland det är inne i garaget. Okej. Okay. Du Adam, berätta om de här bilderna då. Ja, de här bilderna, som sagt, jag har sett på Instagram, folk tar bilder, sen såg, jag frågade någon äldre vad det var, sen jag tog bild bara. Mm. Och jag vill, du sa det här om att du inte vet om det vid samma tillfälle eller vid april, det är flera olika tillfällen, bara så du vet. Det är vid flera olika tillfällen? Ja, det är vid flera olika. Okay. Jag har inte vetat om att jag haft kvar de här bilderna. Jag har bara tagit bilderna för att jag tyckte det var coolt. Okej. Okay. Men du, om vi bara... Din försvarare kanske kan visa det. Bilden på sidan 2 då. Ja. I tilläggsprotokollet. Ja. Berätta då, när togs den här bilden? Jag vet inte ungefär. Men jag kommer ihåg... Jag var nere i garaget, källaren. Sen, det var äldre där. Sen jag såg... Lägg upp bilden. Ja. Ja, jag såg, det var äldre där. Så jag såg de här lida här. Jag vet inte om det är cannabis eller inte. Men jag tog en bild. Sidan 4 på, i aktbilaga 235. Sidan 4? I våran numrering. Vet du det? Det här, det är lång tid tillbaka. När ungefär då? Jag vet inte. Okej. Okay. Men i några år. Men skulle den här bilden vara tagen i Lötsjögaraget? Ja, inte i Lötsjögaraget, men någon av de portarna. Okej. Okay. I Lötsjögaraget, jag kommer inte ihåg. För jag får en stark känsla av att det här är hemma hos någon. Nej. Det är galler. Finns det galler? Det är galler bakom. Galler bakom? Ja, du ser. Tycker du det ser ut som ett tangentbord där i vitt bakom dig? Vadå? Jag tycker det ser ut som ett tangentbord nere i högra hörnet. Ja. Ett vitt tangentbord. Nej. Vad är det då? Tangentbord. Jag vet inte vad det är, men det är galler. Det är källare, jag sa. Det ser inte ut som att du har någon tröja på dig. Nej, jag gick ner, vet du, källaren. Ja. Sen folk var där. Någon som har, vet du, bricka dit eller som bor i fastigheten. Han var där med några äldre. Men, sen jag gick ner till min källare.
Okay. Jag har också, det är en källare tillsammans. Okay. Förstår du? Ja. Jag gick ner till min källare, jag skulle hämta grejer därifrån. Sen de var där, sen jag såg. Sen jag tog bild. De var där personer som du känner. Och de bara lägger över. För det här ser ut som att det kanske är ett halv kilo cannabis. Jag vet inte, jag kan inte gram eller någonting sånt där. Kanske ett kilo till och med. Jag vet inte. Håller du, håller du den i munnen eller? Ja, bakom påsen. Ja. Det gör det. Ja. Sen då, nummer tre. På sidan, eller förlåt, bild på sidan tre. Ja. När du står och håller den på så här. Ja, det här är någonstans ute i Hallonbergen. Någonstans ute i Hallonbergen. När är det här då? Det här, det är... Jag kommer inte ihåg, men kanske i sommaren. Sommaren? 2016? Ja. Ja. Men det kan ju inte vara så länge sedan, för jag tänker att du är 16 idag och ja. Snart 17. Ja. Ja. Och här är det ju inte... Du är inte så mycket yngre, ser det inte ut som. Och här är jag 15, jag tror. Okej. Okay. Så hur gick det till på det, i det här tillfället? Här är... Som sagt, jag såg också äldre hantera, sen jag tog bild också igen. Okej. Okay. Och bilderna på sidan 4 och sidan 5 då, den... Ja, den här lilla, det här var första gången jag såg narkotika. Är det du som håller upp den där? Nej, det är någon annan. Det är någon annan? Är det du som tar bilden? Ja, jag tar bilden. Du tar bilden. Sidan 5 då, alltså bilden efter? Sidan 5. Det här var tredje gången jag tror jag såg narkotika. Här är det ganska mycket ändå. Nej... Jag vet inte hur mycket det är. Jag vet inte hur mycket det är pengarmässigt eller grammässigt, men jag tog bara bild. Du tog bara en bild? Ja. Är det samma personer vid de här olika tillfällena som Nej, du har? Nej, det är olika, det är olika. Det är olika personer? Ja. Så när du har träffat på dem vid olika tillfällen så poserar du med deras cannabis? Ja. Mm. Du... Hur är det med det här förrådet då, Lötsjövägen 2A? Har du varit där? Nej, aldrig. Aldrig? Nej. Hur, du sa att i det här hotellet någon enstaka gång sådär, eller? Som vadå? Du var där på fester, eller? Ja, fester jag har varit där. Fester har varit där. Ja. Vi har ju en... Det är inte åberop som bevis, jag vet inte om du bestrider det, men det finns ju en blipp som är tagen från dig. Ja. Samband med dubbelmordet. Ja. Och där har ju du lite inpasseringar. Ja. Och kan du förklara det? Alltså, blippen då? Hur länge har du haft den om man säger? Ja, inte så länge. Inte så länge? Hur länge då? Från dubbelmordet eller från idag till? Nej, men jag tänker från, om vi säger dubbelmordet var ju... Eller från när jag blev gripen. Du hade ju den 7 mars, vet du. Ja. Ja. När hade du fått den här blippen och hur länge hade du haft den? Kanske någon månad, 2 månader innan. Någon månad, 2 månader innan. Okej. Okay. Så du hade i alla fall haft den hela mars? Ja. Ja, du hade haft den hela februari också? Ungefär, ja. Jag kommer inte ihåg när jag fick den. Det var länge sedan. Jag har varit inlåst i ett rum länge. Okej. Okay. Vem fick du den då? Det vill jag inte kommentera. Okej. Okay. För det är någon allmän blipp som går till alla utrymmen? Ja, oftast. Oftast? Ja. Ja. Det finns, det är inte bara den här blippen, det är många andra som finns. Nej. Den är, jag ska säga det. Den tillhör polisens. Den tillhör inte polisen, men jag kan säga på sidan 76 så framgår det att den är registrerad hos förvaltaren som att den har lämnats ut till polisen. Ja, exakt. Ja. Ja, jag vet inte hur det har gått till. Nej. Jag har bara vetat att den öppnar vart som helst. Den öppnar vart som helst, ja. Ja. Och tittar man på det utdraget som vi har på sidan 77 och 78, alltså då kan jag bara se så här att jag ser att det, om man tittar på sidan 77, att det är väldigt många inpasseringar på Lötsjövägen 2A, entré och källargång och liknande. Ja. Kan du förklara det? Och det är den femte, det är den sjätte. Och det är den i februari är det den 26 och ja, den här vet du, alltså när jag har brickan, ja. Då jag vet inte vem som har gått in där, men när jag har brickan
eller när jag behövde den. Jag behövde bara den en gång, två gånger. Så jag hade den under tiden. Men jag skulle ge den till en kompis. Men när jag har brickan, då folk brukar låna den. Så jag vet inte vad de gör med brickan. Aha, så du menar så att du har haft den här brickan, men du lånar ut den kontinuerligt till folk? Nej, jag har inte haft den. Jag har fått den. Du har fått den? Exakt. Och sen när jag har den, folk kan ändå låna från mig, förstår du? Eftersom jag har den under tiden. Men är det din förklaring? Alltså, du har i för sig haft brickan, men under den här perioden så har du lånat ut den till folk? Ja, jag har lånat ut den och sen fått tillbaka den. Ja, okej. Okay. Så du menar att det är inte du som har gjort inpasseringarna här? Jag vet inte, jag vet inte. Ja, det, jag vet inte. Jag tror inte det är jag. Kan det vara du? Nej, kan inte vara jag. För det är ju väldigt många utlåningar i så fall på kort tid. Ja. Vad ska jag säga? Vem har du lånat ut den till? Det vill jag inte kommentera. Ah, okej. Du, berätta då om den här lilla väskan som finns. Ja, den här lilla väskan, jag vet ingenting om den. Kan du förklara hur hur har dina fingrar hamnat på den? Jag har glömt förklara, jag vet inte det. Men det är inte på väskan, de har hittat bara på den här, alltså själva zipöppningen, sa förhörsledaren till mig. Ja, det är på plasten där, precis. Ja, på plasten. Så jag vet inte hur. Det kan vara i samband med när jag har tagit de här bilderna. Från de här äldrena. Kanske någon har, jag har rört någonting, men jag vet inte hur. Ja, okej. Okay. Men då ska man kunna tänka sig att det du säger om det är samma med att ta bilderna, det är att du tror att de som du har sett i Hallonbergen, det är de som har den här narkotiken i förrådet, eller? Ja, jag tror. Du tror det? Ja. Okej. Okay. Så äldre personer som du känner i Hallonbergen har den här narkotikan? Jag inte känner, bekanta. Bekanta? Ja, okay. När jag ser dem, jag hälsar med dem med respekt. Ja. Mm. Hur mycket äldre är de då? Ja, det är olika faktiskt. Det är olika? Ja. Finns det mycket folk som hanterar narkotika i Hallonbergen, Adam? Jag vet inte. Du vet inte? Jag vet inte, men de som jag har sett, det är, jag vet, bara några stycken. Okej. Du, de här telefonerna då, det är ju tre stycken som hittas hemma hos dig. Ja. Den, där du har tagit de här bilderna i punkten 7, ja, det är ju din telefon, uppfattar det som, på där du berättar. Att du har ju tagit bilderna. Ja, de här bilderna, en bild, alltså två bilder, de här bilderna, de är från min iPhone 4. Ja. Så jag har överfört dem, jag tror det är därför det står annan tid. Jag har överfört dem vid ett tillfälle till min iPhone 5. Amen. Jag förstår. Men det är korrekt att det är din telefon, den här punkten 7-telefonen. Ja, det är min telefon. Ja. Om vi tar den som finns i punkten 6. Ja. Den låg på sängbordet i ditt rum. Ja. Är det din telefon? Nej, det är inte min telefon. Vems telefon är där då? Det vill jag inte kommentera. Ja, okej. Okay. Varför har du den då? Jag har haft det. Jag har förvarat den åt en vän. Du har förvarat den åt en vän? Ja, okay. Under en stund. Punkten 10 då? Samma. Samma? Ja. Är det samma person du har förvarat den åt? Ja. Det är det? Mm. Och varför har du förvarat den då? Vad ska jag säga till dig? Han är min vän. Han är din vän? Ja. Och han som är din vän då, hanterar han narkotika? Jag vet inte. Du vet? Jag vet inte. Jag visste inte så att det stod sån här brev. Vet du? Såna här grejer i telefonen. Du visste inte det? Han sa till mig bara, kan du ha dem snälla, min mamma, ifall hon ser jag har flera telefoner, då hon kommer bli arg. Hon kommer undra. Kan du gömma dem? Så jag bara, okej. Okay. Fick du dem vid samma tillfälle? Nej, jag kommer inte ihåg faktiskt. Du kommer inte ihåg? När fick du dem? Ja, det kommer jag inte heller ihåg. Det kommer du inte heller ihåg. Hade du haft dem en vecka, en månad, ett år? Någonstans där, en veckor, månader. En vecka, månad. Vecka, månad. Ja. De ligger ju på ditt sängbord. Ja. Tänker du, gömmer inte undan dem så mycket? Sängbord, jag lägger allting när jag kommer hem. Du vet, när man kommer hem, man lägger sin nyckel så där. Jag lägger den sen, jag låter den ligga tills jag ska lämna tillbaka den. Så jag kanske har lagt den, låtit den vara. Jag vet inte. Okej, okay. Så du menar att de kan ha legat där någon månad? Ja, någon månad, några veckor. På ditt sängbord? Några veckor, ja. Okej. Okay. Du, hur är det med Sam? Sam? Är ni bra kompisar?
Rätt allmänt alltså? Rätt allmänt, alltså. Om jag ska snacka om de här två få, de är nere. De är äldre, men jag ska förklara till dig hur det är. Sam, han är vid samma ålder, han är månader äldre än mig. Ja. Och det finns i Hallonbergen, vi alla känner, alla vet vilka man är, men man hänger med sin åldergrupp. Jag och Sam, vi är i samma ålder och vi har vänner bekanta, eller samma vänner. Mm. Så ja, känner Sam. Ja, vi, ja, vi är bra vänner så som vi är bra vänner med våra andra vänner. Men kan man säga att ni är extra bra vänner, du och Sam? Extra, jag skulle inte säga det. Vissa brukar ringa till dem som de bor närmast med. Mm. Har ni bott grannar tidigare eller hur känner ni varandra? Vi har bott grannar. Ni har bott grannar? Ja. Hur länge har du Sam känt varandra? Sen han kom till Sverige. Och när var det? 2008. 2008. Eller tidigare. Vi kommer ju komma in på det sen, men när man tittar på era telefonkontakter så verkar det som att ni har ganska mycket telefonkontakt. Är det rätt eller fel? Ja. Det har ni. De här telefonkontakterna också, vet du. Vi brukar spela GTA på kvällarna. Okay. Så det kan vara det, eller det kan vara också under dagen. Och GTA, för alla som inte vet, det är ett dataspel. Det är tv-spel, ja. Ja. Hur är det med Munir och Fouad, sa du? Ja, de är äldre, jag är bekant med dem. Ja. Är det några som du, så att säga, umgås med på daglig basis? Nej, eller? Nej. Jag hälsar på dem. Fråga, tjena, vad händer? Vad gör du? Sen det är klart. Okej. Jag har fått en uppfattning, Adam, och rätta mig om jag har fel, men att du ändå ser upp lite till Fouad som en äldre. Nej, faktiskt inte. Respekterar honom? Ja, jag respekterar alla som är äldre än mig. Okej. Har du Fouads nummer? Nej, inte nummer, men eftersom jag har på Facebook och sånt, jag ser att det har kommit från Facebook och sånt, hans nummer. Okej. Ni bor ganska nära varandra? Ja, vi bor nära varandra. Ja. Träffas ni på gården och umgås på det sättet? Jag har vetat vem han är länge. Vi har träffats på gården, men även fast vi har träffats länge, vi har gått samma skola också när vi var små. Eller han var små och jag var små. Men även fast vi har vetat vilka vi är länge, vi träffas bara och hälsar och sånt. Mm. Men ni då? Munir, det är samma. Samma, vadå samma? Men inte samma skola, men han är från samma område. Vilket område då? Hallonbergen. Okay. Men han bor i Rissne, men han är Hallonbergen mest. Okay. Har ni bott nära varandra tidigare eller? Jag vet inte. Nej. Men du har inte varit granne med Munir eller? Nej. Nej. Har du Munirs nummer? Jag vet inte. Nej. Okej. Okay. Har du någonting, Oskar? Jag bara tänkte på den där blippen du hade fått. Ja. Hade du varit på Lötkåvägen 2A med blippen någon gång? Jag vet inte. Osäker? Va? Om jag har varit med blippen, ja, på 2A? Ja. Jag vet inte. Men vet du, när man går in, jag kan säga så här, jag vet inte var den här blippen har varit. Den här festen, ibland när jag går in på festen, man behöver ju blipp för att gå in på hotellet till festen. Ja. Ja, så när vi går in på festen, folk ibland då visste jag hade blippen. Så då är jag blippa. Okej. Okay. Funkar blippen till hotellet? Ja, den funkar. Okej. Okay. Och den här, du sa att du hade lånat ut blippen till och från? Ja, exakt. Var det till samma person eller olika personer? Det var olika personer. Okej. Okay. Vad skulle de ha blippen till? Jag vet inte, jag frågade inte. Okej. Okay. Och varför hade du den här blippen? Ja, jag hade den sån här tillfällen vid fest. Ja. Vid fester och sånt. Så jag hade den för att jag tyckte det var intressant. Utforska området. Ja. Var kom den ifrån? Jag vet inte. Jag visste inte det var polisen tills jag fick de här protokollen. Nej, men du hade väl fått den? Men det är folk som, jag vet inte hur de fått tag på det. Det är förvaltarens system. Det är folk som har kontakter. Ja, just det. Men hur hade du fått blippen? Av vem? Jag hade fått blippen av en person som har de här kontakterna, tror jag. Okay. Och vad sa han om blippen? Vad sa han? Han sa bara att den funkar överallt. Så jag bara, du ljuger. Okay. Sen han visade mig, så jag tänkte okej, för jag lånar den. Sen han bara okej.
Det här att det var en polisblipp, hur visste du det? Ja, det fick jag veta när jag kom in i mitt cell och sen jag såg förundersökningen. Ja, du har läst i förundersökningen? Ja, exakt. Okay. Sen de här mobilerna som du hade hemma, som du hade fått av en kamrat, ja. Två stycken. Ja. Kamraten, var det en kille eller tjej? En kille. En kille, okej. Vad heter han? Det vill jag inte kommentera. Okej, okay. Men han bor hemma hos mamma. Vadå? Han bor hemma hos mamma, killen. Han bor med sin mor. Jag vet inte om han bor med sin mamma eller pappa. Vissa är skilda. Ja, okej, men du sa att han var rädd för att hans mor skulle se telefonerna. Ja, så ibland han kan vara med sin mor, ibland han kan vara med sin farsa. Jag vet inte, han sa bara mamma. Okay, vissa bryr sig, vet du, vissa bryr sig mer, eller bryr sig, men vissa, de tänker mer på mamma än pappa. Okej, okay, men ja. Är hans föräldrar skilda eller? Jag vet inte. Vet du inte? Nej, han sa bara mamma. Okay. Det är det enda jag reagerar på. Och hur länge skulle du ha telefonerna? Jag vet inte hur länge, men jag hade dem, som jag sagt, någon vecka eller en månad ungefär. Okej, okay. Var telefonerna på eller avslagna? Jag kommer inte ihåg. Laddade du dem? Nej, jag kommer inte ihåg. De här telefonerna som du har, vet du, de här telefonerna, de kan vara på till ett år också om du vill. Utan att man använder dem. Ja. Fick du med laddare till telefonerna? Jag vet inte. Vet du inte? Jag själv vet det. Jag själv hemma, jag har sån här laddare, om det är det du syftar på. För att min pappa har också sån här telefoner och mina syskon ifall våra telefoner går sönder, men de är inte bättre. De användes inte. Men var det någon aktivitet på telefonerna? Användes de? Nej, inte jag använder dem inte. Du använder dem inte? Nej. Kom det några sms till? De skickades några sms från dem? Jag vet inte. Du vet inte? Nej. Men har du gjort det? Nej, jag har inte gjort det. Nej. Tror du någon i din familj har gjort det? Nej, jag tror inte det. Min familj, vi har bara bättre. Jag är äldst hemma. Men dina föräldrar, hade de några synpunkter på att du hade massa telefoner? Nej, mina, två, i alla fall. Nej, faktiskt inte. Okay. För att de såg dem som reservtelefoner. Mm, de undrar inte varifrån de kom eller så? Jag sa att jag använde inte dem. Jag sa att det är reservtelefoner. Ja, men de kommer ju ändå någonstans ifrån, eller hur? Ja, då jag sa bara det är min, det är från min bror. Din bror? Ja, för jag fick en sån här telefon från min bror tidigare. Okej, okay, deras son rimligen, eller någon son? Vadå? Alltså din bror är väl dina föräldrars son också? Ja, men jag sa från min bror till dem. Okej. Ja. Ingen förklarar. Tack. Nej, tack så mycket. Ingen fråga, tack. Advokat Hansar? Nej, tack. Nisse? Nej, tack. Och Rudin? Nej. Då så, då är förhöret avslutat.